När ni kom till konferensen så fick ni inte bara den där sedvanliga mappen, utan ni fick också en fin bok. Försoning behövs, av Sofia Kamnerin och Arne Fritzson. Vi har varit väldigt glada över att boken har kommit så att vi har kunnat ha den med på konferensen. Och vi är väldigt glada att Arne är här, och vi är väldigt ledsna att inte Sofia sitter där. Sofia är jätteförkyld och hostar, och vi är på det sättet väldigt glada att hon inte är här. Men vi är också väldigt ledsna över att hon inte är här. Hon hälsar så väldigt mycket till oss alla. Så är det. Vi kommer att lösa det så att jag kommer att presentera en del av Sofias tankar som hon har förberett. Och ett litet samtal blir det också mellan Arne och mig här nu. Så får det bli när det inte livet blir som vi har tänkt oss riktigt. Men bara några ord om Arne och Sofia ändå. Arne och Sofia är båda pastorer i Gemensam framtid. Arne är pastor i Sollentuna missionsförsamling. Du undervisar en del på Teologiska högskolan. Teologi är doktor. Skrev en avhandling som jag var tvungen att repetera här. Främlingskap och tillhörighet. Som kom för kanske 2004 kom det. Och det här var inom dogmatik och systematisk teologi i Uppsala. Och samma med Sofia. Sofia har också skrivit sin doktorsavhandling inom samma temaområde. Den avhandlingen heter Försoningens mellanrum och kom 2008 eller 2009. Något sånt. Sofia är biträdande kyrkoledare i Gemensam framtid. Har bland annat varit pastor i Linköpings missionsförsamling. Så det är lite grann ni. Vi är ju tacksamma över att ni har tagit i den tiden att skriva. Men ja, jag tror att du, Arne, också innan vi kommer igång riktigt med den här boken vill säga någonting mer om den tomma stolen kanske. Hur var det? Hallå. Bra. Hoppas vi har kontakt och inte för mycket. Nej, men när Sofia och jag började prata om den här boken så hade vi lite den här konferensen i tanken. Så att Sofia är inte här just nu. Känns lite grann som att ha sprungit ett maraton upp och sen är inte kompisen med när man går i mål. Det känns jättekonstigt. Det är jätteroligt att samarbeta med Ulla-Marie. Vi har gjort det rätt mycket genom åren. Men det hade inte varit ännu roligare. Det hade jag sett. Om Sofia hade varit här. Det kändes tråkigt att prata med henne i telefon igår och höra att hon kan nästan inte prata. Vi får sluta nu, du orkar inte mer. Vi saknar Sofia på många sätt. Skulle du säga något mer om? Ja, jag tänker att jag får sätta mig först. Va? Ja. Tack. Ja, det är ju lite så här, känns ju lite som kamikazeuppdrag det här, men nu sitter jag här i alla fall. Och jag har funnits med lite grann i processen kring boken, så att jag har ändå delat en del av era tankar tidigare här. Men jag tycker det känns jätteviktigt att du berättar någonting om bakgrunden till boken. Varför kom ni på det här? Varför skulle ni göra det här? Sofia och jag har båda alltid varit intresserade av försoningsteologi och försoningen i relation till existentiell erfarenhet. Alltså, vad betyder det för oss här och nu med försoning och med kors och med Jesus lidande och död? Och
Vi var tillsammans på kyrkan som svärsårs generalförsamling som var 2006 tror jag, i Porto Alegre i Brasilien. Och där bodde vi på hotell alldeles bredvid Red Light District. Vi hade liksom fattigdom, prostitution, kriminalitet alldeles runt om knutarna. Och då satt vi uppe på hotellets tak där det var en pool. Och där började vårt samtal om försoning. Och ett samtal som vi har fortsatt att föra sedan dess. Vi förde ett offentligt sammanhang en gång i en samling i Andreaskyrkan i Stockholm. Och efter det så tänkte vi att kan vi inte föra delar av det här samtalet i bokform. Och det gjorde vi. Och det vi samtalade om det är att vi tycker på väldigt många punkter är vi överens. Men vi har också de punkter där vi inte tycker lika och det binder vi samtal om. Så att den här boken är ju inte försoningen, the book. Det är liksom allting som om den någonsin skulle kunna skriva. Det här är en samtalsbok utifrån våra ståndpunkter och brytningen mellan det. Och som märks i boken och som vi också blev kritiserade för i sändaren. Recensionen är att vi är ganska fasta i våra uppfattningar. Vi kommer inte så mycket närmare, men det är klart. Om man börjat jobba med det här i en avhandling. Min avhandling behandlar försoningsfrågan också. Det är inte så många som har upptäckt den, men den finns där i slutet. Och det är klart, då tänker man som man gör. Ja. Mm. Sofia, hon hade tänkt säga att Arne är en väldigt bra samtalspartner. Arne är någon som förstår och lyssnar, säger hon, och förstår vad hon menar. Men samtidigt är du också väldigt tydlig med när du inte håller med. Och det är det som gör att det blir en spänstig dialog. Och hade den inte känt så hade det väl inte blivit någon bok, antar jag. Nej, så var det väl. Och jag kan säga detsamma om Sofia. Ja, det är bra. Det är bra. Ja, ska jag börja lite med det här som Sofia ville förmedla med sig. Sofia ser ju korset inte omedelbart som ett enkelt begrepp. Korset som begrepp, korsteologin är inte alltid någonting omedelbart enkelt och självklart, även om det är så centralt i den kristna tron. Men däremot så ställer ju hon sig i den vardagsverklighet där vi upplever att försoning verkligen behövs i vardagen, i verkligheten, i krig och konflikter, men också i det som är mera nära. Och hon skriver så här till oss nu: vår gemensamma utgångspunkt är, alltså Arnes och Sofias gemensamma utgångspunkt är, att försoning behövs. I en värld där så många lider, där så många konflikter sliter sönder livsvillkor för människor och allt levande, där krig, fattigdom och oklok hushållning med jordens resurser hotar själva livets existens, där behövs försoning. Därför behöver frågan om försoningens innebörd diskuteras. Men försoning behövs inte endast i de stora sammanhangen. Ingen människa är undantagen besvikelsernas realitet. Alla behöver bearbeta det faktum att med mänskligt liv följer besvikelser. Vi är sårbara individer. Försoning behövs. Och samtalet om försoningens förutsättningar, natur och konsekvenser är viktiga.
Sofia kallar sig själv för befrielsefeministisk teolog. Att hon har det perspektivet. Och hon skriver i sin avhandling ganska mycket om att hon vill utgå ifrån dödskontexter. Det låter ju väldigt dramatiskt. Men hon vill börja tanken om försoning där försoningen behövs. Så uppfattar jag Sofia i den konkreta verkligheten. När jag tänker tillbaka på mina funderingar kring försoning så tror jag att de var ganska abstrakta när jag var ny pastor och när man höll på med teologiska studier och så. För mig trillade nog poletten mer ner i den vanliga verkligheten när apartheid tog slut i Sydafrika och det tillsattes en freds- och försoningskommission. Då började jag fatta om att det här som handlar om försoning är inte bara någonting som sker inom en människa, utan det faktiskt är någonting ganska konkret också. Och jag tror att det där konkreta är någonting som Sofia vill ta fasta på. Stämmer det, Arne? Jo, det gör det. Och det är ju, så sagt, en av våra gemensamma utgångspunkter är att försoning behövs. Att det här är en nödvändig förutsättning för liv, för tro, för teologi att föra ett samtal om vad är försoning. Och då inte bara ett abstrakt resonemang om vad hände när Jesus dog, utan vad betyder det för oss i vår vardagliga interaktion när vi möter människor, när vi blir besvikna och när vi också tar del av sorger och bedrövelse i världen. Sen har då Sofia och jag olika teologiska hemvister. Maria i den befrielsefeministiska och jag i den hermeneutiska teologin som jag skrev min avhandling om. Och jag har ju inte blivit hedersfeminist efter det här arbetet. Jag har liksom inte köpt det feministiska perspektivet. Men det här att vi har olika uppfattningar, det betyder inte att jag säger Sofia har fel, jag har rätt. Alltså, jag hade varit en ganska dålig hermeneutisk teolog. Man hade missuppfattat rätt mycket om jag hade sagt så. Den hermeneutiska teologin utgår ifrån den något provocerande hållningen att det finns inga fakta, bara tolkningar. Och även detta är en tolkning. Och alltså det där låter ju hemskt och relativistiskt, och då inga fasta punkter. Men det är inte så relativistiskt som det låter. För att även om man tänker hermeneutiskt så kan man liksom tänka att ja, men det finns bättre och sämre tolkningar. Och det jag tycker Sofia gör i den boken, det tycker jag är en jättebra tolkning. Jag är väldigt imponerad och jag är väldigt stolt över att få vara med i samma bok som där hon får fram sina tolkningar. Sen tycker jag att mina tolkningar är ännu bättre. Jag vill att ni ska höra, alltså, det är den ingången jag har i det här samtalet. Och då är en av de här punkterna där Sofia och jag gör olika tolkningar. Det är, var börjar teologi om försoning? Och där Sofia säger, vi måste börja i dödskontexterna, i det som är livets sorger och bedövelse. Då säger jag, nej, när vi börjar i första trosartikeln. Därför att för mig är teologi en reflektion om världens helhet och alltså måste ta in vad som är hela världen. Och då finns det faktiskt en
kontext som föregår igår dödskontexterna, nämligen livskontexterna, eftersom det är bara det som lever som en gång ska dö. För mig är ju bekännelsen på att Gud är skapare, första artikeln, är en bekännelse om att livet i sig själv är gott. Och att livet är någonting vi tar emot ur Guds kärlek. Vårt liv är liksom ingen som Hans Alfredsson lät pastor Jansson säga, en tom påse som vi fyller med innehåll. Livet är ju redan att vi finns. Är ett uttryck för Guds kärlek och Guds mål. Och det är där någonstans livet behöver börja. Och då, när vi skriver mycket om lidande och död och teodicea och allt det här. Och så att det är det jag förnekar, död och elände, det finns. Men jag ser det inte som teologins startpunkt. Och ofta när man funderar på teodicéproblemet så tänker man att det har sin grund i att det finns så mycket elände i världen. Men jag vill prova tanken, det är inte precis rätt om. Det är inte lidande ett problem just därför att det goda är så omfattande. Att det som känns rätt, det är det som är det som är det vanliga, och just därför känns ondska och elände som så jobbiga och konstiga avbrott, eftersom vi någonstans tycker att livet ska fortsätta och kännas gott. För så är det för det mesta. Vi står och väntar i busshållplatser och järnvägsperronger. De flesta kvällar när vi går och lägger och får våra närmast anhöriga vid liv, de som var vid liv när vi vaknade. Och just därför att livet har den här lunken av normalitet, så blir det elände vi möter, det känns ju så, det skulle inte vara så här. Ja. Men nog, Arne, tycker du, nej det vet jag inte om du tycker, men jag frågar dig idag. Visst har det betydelse för vad vi står också, hur vi börjar i teologin. Det är ju en annan sak kanske. Jag tänker mig att det som har hänt de sista 100 åren är väl att vi har liksom lämnat tanken på att teologin är neutral i den meningen att det finns en neutral teologi. Var och en av oss som är här, vi står ju på en punkt, och det är vår utsiktspunkt för teologin. Och den utsiktspunkten färgar ju också det vi ser och det vi formulerar kring tro. Ja. Och då kommer man in på det här som har med språk att göra, som ni också diskuterar i boken. Språket, jag tycker språket är otroligt viktigt. För mig har det varit otroligt viktigt att få formulera olika ord för Gud till exempel, eller olika ord för min tro. För mig blev det väldigt viktigt att få hitta bilder för Gud som inte bara var de manliga bilderna och kunna relatera till det. Men för mig har det inte stannat vid att det är viktigt att Gud antingen är kvinna eller man eller både och, utan det handlar ju mycket mer om Guds storhet och att vi behöver olika bilder för Gud beroende på vad det är i denna stora fantastiska Gud som vi beskriver, eller i vår stora fantastiska verklighet. Sofia skriver så här om språket. Språket i bred mening har makt att påverka vår livsstil, våra värderingar, hur vi tolkar och förstår våra liv. Det motsatta är också fallet. Vi förstår, tolkar, lever och prioriterar genom språk och symboler som finns tillgängliga. Därför kan inte heller teologi vara oskyldigt. Jag vet inte om det är ungefär det jag sa neutralt. Alltså, teologi kan inte vara oskyldigt. Jag menar, säger Sofia, att bilder och symboler har makt. Det finns exempelvis barn som växer upp i strängt kristna miljöer
som tolkar det lidande och våld de utsätts för som något Gud vill. De tror att de förväntas bära sitt lidande Jesu efterföljd. I värsta fall tolkar de det som ett straff. De har varit olydiga och syndiga och därför straffas de av Gud. Det finns allt för mycket våld och lidande i världen och i människors liv. Därför behöver vi teologi om kors och försoning. Jag tror vi behöver fortsätta diskutera hur försoningsteologi ska utformas. Utmaningen är att söka efter teologiska tolkningar av försoning som inte skymmer försoning. Så säger Sofia. Och jag håller väldigt mycket med om det här att språket är oerhört viktigt och att det formar vårt tänkande kring vår verklighet i en väldigt hög utsträckning. Du är lite mer kritisk mot det. Ja. Jag ser ju naturligtvis inte att språket är overkligt, är oviktigt. Men däremot att språket formar vår verklighet och förståelse, det håller jag inte med om. Alltså det är en väldigt begränsad del av verkligheten som vi erfar med språk. Det mesta av intrycken kan jag får jag på icke-språkliga sätt. Och vi har ju nu tagit lite om de här förfärande historierna om den här våldtäkten i New Delhi och den här kvinnan som avled efter det där övergreppet i en buss. Och alltså, det som formade hennes värld, det var ju inget språk, utan det var ju brutalt våld. Och därför jag anser jag att man kan liksom inte säga som Sofia att världen formas genom språket, utan det är en del av hur vi formar världen. Och för min utgångspunkt är snarare språkets begränsning. Alltså, språket är ett förvånansvärt trubbigt verktyg för att beskriva den här komplexa verkligheten som vi lever i. Ett sånt här fantastiskt exempel är ordet barnarbete, som ju vi har lärt oss är något förfärligt, och vi tänker på barn i Indien och Pakistan som sitter och jobbar med mattor. Men hur många gånger har vi inte sagt att vi i frikyrkan, vi är så stolta över vårt fina barnarbete. Och alltså, det är på att språket är instabil och har olika betydelser. Och därför så är språket verkligen ett mycket begränsat sätt att beskriva verkligheten. Och därför är det heller våra försoningslärare, det är ju inte försoningen. Utan försoningen är ju en händelse i världen. Om man talar om den försoning som Jesus utförde på korset, så är ju det. Hans försoning är ju den händelsen och de konsekvenser den fick. Och våra läror och tankar om försoningen är ju tolkningar av detta gudomliga mysterium. Om nu Sofia hade suttit här, hur hade hon nu försvarat sig? För det klarar inte jag liksom av att försvara mig på det där med språket. Men vad tror du hon skulle ha sagt till dig nu? Ja. Nej, men för Sofia är det en väldigt viktig punkt att språket formar vår verklighet. Och det är ju därför som Sofia menar att vissa tolkningar av försoningen behöver man avvisa därför att de formar en verklighet som går emot försoningen. Nämligen att de förstärker våld och lidande och utsatthet. Men nog ligger det ett visst mått av sanning i det ändå, att det är så. Det kan fungera. Ja. Det jag anser att
allt teologi, allt vi gör med språk kan skada i olika sammanhang. Därför att det finns ingen teologi som är rätt överallt och jämnt. Så att jag håller med Sofia om att de här riskerna finns. Men jag anser att ska vi kunna prata om försoning behöver vi våga ta de riskerna. Vi löser inte de problemen genom att avvisa vissa tolkningar. Jag tänker att det känns ju väldigt angeläget att vi just får också ifrågasätta korsteologi, för ibland så känns det som att om man ifrågasätter någon bit av det som korset handlar om eller vad det innebär att Jesus har försonat världen på korset, så är det som om man är inne och rycker i någonting som man faktiskt inte får rycka i. Det har jag alltid tyckt varit lite konstigt, för jag tänker att en teologi blir väl ändå inte hel, även om ni nu har skrivit om försoningen så att säga, och jag vet att vi tycker lite lika, att teologin blir inte hel om det bara är korset man börjar i hela tiden, utan för mig är ju Jesus personen, Jesus för mig är ju den som också föds in i världen. Jesus är inte hel om inte inkarnationen finns med. Jesus är inte hel om inte vi följer Jesus under hans vandring med människor. Jesus är inte hel heller utan uppståndelsen naturligtvis. Eller att tron på att Jesus kommer tillbaka, tron på att skapelsen upprättas och att Guds kärlek blir det som råder i världen så att säga, eller i universum. Vad tänker du så? Nej, men självklart så kan man inte resonera om försoningen i turnera, så, och naturligtvis är uppståndelsen, alltså, så det är ju så oerhört viktigt både för mig och för Sofia att efter Jesu död så kommer en uppståndelse. Och för Sofia så är ju Jesu död och korset, det är ju en protest emot ondskan. Och att Jesus är närvarande mitt i livet. För Sofia, när hon avvisar vissa tolkningar av korset, så är det inte korset som hon avvisar. Vissa tolkningar av korset. Om jag nu, där tiden går, så ska komma in lite grann på den tolkning jag gör som då Sofia inte riktigt är med på. Så är för mig en kenotisk tolkning av korset så oerhört viktigt. Ordet kenotiskt är ett grekiskt ord som finns i Filipperbrevet 2:7. Och det vet ni alla på en gång. Och så står det här, att Jesus avstod från sin härlighet hos Gud och antog en tjänares gestalt. Och ett annat riktigt bibelord är Johannes 14:2, där Jesus säger: jag går bort för att bereda plats för er, till sina lärjungar. Och i min sätt att tänka om försoningen är att Jesus avstår, Jesus går bort, Jesus uttömmer sig på all sin gudomlighet. Och någonstans i den kenotiska rörelsen så uppstår ett rum för oss, en plats där vi får vara. Och för mig är ju också, när Paulus skriver att det sinnelag som finns hos Kristus, Jesus, också ska finnas hos oss, är också en uppmaning till oss att avstå från att ge plats åt annat. Till exempel menar jag att i teologiskt arbete behöver vi
ge rum för andra tolkningar. Att avstå plats för att andra tolkningar ska komma fram. Och det här då som Sofia blir kritisk. För hon menar att vissa tolkningar av korset är så riskabla att vi behöver säga nej till dem. Vi ska kunna avstå och ge plats till dem. Utan vi ska säga nej, men sådär ska vi inte tolka korset. Det riskerar att försöka kvinnor och barn utsatta på olika sätt. Om jag bara får komplettera. Om jag fattar Sofia rätt där så tänker jag att hon... Det som hon ser som den stora risken är ju just detta att den som har makt bestämmer vem det är som ska offras. Den som har makt bestämmer vem det är som ska utge sig själv. Och det är väldigt sällan den som har makten själv. Utan det är då någon, ja, en slav kanske, eller en kvinna, eller ett barn, eller någon annan man. Eller det behöver inte vara en man som har den här makten, men någon som är underordnad är hela tiden den som ska utge sig själv. Och det är väl den kritiken som hon bottnar i, tror jag. Ja. Så att, men där är ni ju verkligen, där kan ni ju bolla fram och tillbaka ganska mycket. Där du formulerar det här utgivandets teologi på ett annat sätt då. Men jag fattar ändå att du ser risken med det. Oja. Mm. Men så sagt, jag ser det som en risk vi behöver ta för att kunna förstå den här kenotiska hållningen. Mm. Och jag tänker på den sann som du kanske accepterar livet. Det är inte alltid som jag tänker på. Så vi rusar fram mot nya möten och blir lurade minst en gång till. Att, ja, men det är att leva i försoning, det är att ta risker. Mm. Och en gång till och en gång till, som det står i sagan. Och så lita på den tillit som Kristus vunnit åt oss. Mm. Ja. Det är en fantastisk psalm. Ja. Det är det verkligen. Tycker du att jag ska gå vidare lite här nu, eller? Med Sofias berättelse? Ja, det. Ja, då gör jag det. Så här säger hon. Jag ser korset som ett mellanrum mellan dödens, sorgens, våldets, skuldens, tragikens, förtvivlans och lidandets faktum och protesten mot allt detta. Alltså korset som protest. Med enkla bilder går det att likna vid den som tar den andras plats. Jag tänker på föräldern som håller om sitt barn fast barnet är besinningslöst, skriker, gråter och slår. Den förälder som orkar säga, det är okej, jag är här. Men som också säger, det räcker nu, nu är det nog. Den delade ångest man kan känna yttrar sig så, men ändå stannar man kvar, man finns där. Uthärdar och drabbas själv av det. Inte för att det är bra i sig, men det är så livet är. Ett faktum. Lidandet är inte frälsande, menar Sofia, men närvaron i lidandet är det. Att någon håller om och inte överger. Att någon delar protesten och kampen mot det som är eländigt är frälsande. Någon som kliver ur mobben och ställer sig vid den utsatte. När någon säger, jag följer med dig genom checkpoint. När någon säger, jag sitter kvar här så länge du behöver det. En Gud som är med. En Gud som är med, säger hon. Sofia har också i boken en personlig berättelse som inträffade i samband med att boken skulle skrivas. Hennes flicka... Ja, avhandlingen. Ja, var det under avhandlingen? Ja, det var i slutet på avhandlingsarbetet. Så var det. Då blev hennes yngsta flicka väldigt sjuk. Och hon beskriver det i den här boken. Vad som hände då. Hennes yngsta flicka blev väldigt sjuk. Och på sjukhuset sa man, ja men... Ta det här så går du över på några dagar, annars får ni höra av er. Och de kände att någonting var oerhört grundläggande fel. Och hörde av sig igen till sjukhuset och fick ungefär samma svar. Sen bytte de sjukhus efter ytterligare någon dag eller så och
och fick då klart för sig att hon hade brusten blindtarm och hade alltså haft något fruktansvärt ont, var apatisk. Det är en väldigt dramatisk historia från Sofias liv, och det är klart att det präglar ju henne väldigt mycket. Och det här blir också en väldigt stark berättelse kring försoning. Hur ska man tänka på de läkare som gjorde fel? Det här är anmält till Socialstyrelsen och också bekräftat att det var fel. De hanterade lilla Meja fel. Men det handlar ju också om en personlig skuld. Hur ska man kämpa som förälder för sitt barn när det blir så här? Vad är min personliga skuld i hela? Kan jag någonsin försonas med att jag inte åkte tidigare med mitt barn? Vi har säkert många av oss den typen av berättelser. Hur bär vi den här skulden? Hur hanterar vi det här? Det brottar Sofia med väldigt mycket. Har du någon, skulle du vilja kommentera det någonting, Arne? Hennes brottning där. Du har också en personlig situation där du skulle kunna, och har säkert tänkt många gånger, varför blev det som det blev? Ja, Sofia och jag delar erfarenheterna av att leva med konsekvenser av en sjukvård där det sker misstag. Min CP-skada började näke, tänkte fel 30 sekunder. Hade han skärpt sig, hade det aldrig hänt. Så att vi båda lever ju med erfarenheten av misstag, och att det här är ett liv när man blir besviken, och att vi vill ställa frågor om betydelsen av Jesu Kristi kors i relation till det, och alltså inte ägna liksom frågan, ska man ha en objektiv, subjektiv eller klassisk person, där framförallt ställa frågan, vad betyder korset för oss här och nu? Och så Sofie, vi ska inte hålla på så länge till nu. Tänkte, Sofia använder ju begreppet mellanrum väldigt mycket. Och det hon betonar, om jag nu fattar rätt då, det är ju ändå att man måste få hålla ihop både det som är jobbigt och det som är hoppet och glädjen i livet. Det möts någonstans i det där mellanrummet, och det är också när detta händer och smälter samman som en försoning kan ske. Beskriver jag henne rätt när jag säger så? Ja. Och vi hade ju tänkt säga någonting om kyrkans eklesiologi i slutet av den här föreläsningen. För det är ju det som den här boken landar i. Och tanken var att Sofia skulle säga någonting om nattvard och jag, någonting om dop. Mm. Och bara kort att komma in på det här med dop, så alltså, när vi som pastorer har dopsamtal, antingen med föräldrar till spädbarn eller med dopkandidater som vill döpa själva, så är det ofta någonting med ett grepp, och ett nytt liv har kommit till världen. En ung människa eller en äldre människa vill följa Kristus och ta det här steget. Men jag hoppas att ingen av er har haft ett dopsamtal utan att tala om död med föräldrarna, med dopkandidater. Och jag brukar säga, känns det lite konstigt nu när vi har firat ett nytt liv och kommit till världen, att jag måste prata mer om död. Men det är ju faktiskt det dopet handlar om, att vi döper det här lilla spädbarnen därför att barnen har kommit till ett liv som innefattar döden, och att dopet är en tolkning av att vi delar Jesu död för att vi en gång ska dela hans uppståndelse, och att det är det här påskens, långsedans påskens schema som också är berättelsen om vårt liv. Och att dopet har med försoningen att göra, och med
med en tanke att vad som än händer i dig, vilka besvikelser vi än möter, så finns försoningens kraft med oss. Och det är också det som vi då skriver om kyrkan, att vi önskar att kyrkan ska vara ett försoningens rum där människor kan komma med sin sårbarhet, sin lustighet och finna en plats där det finns plats för människor, men som inte är så stor och så rymliga att den blir ödstyrd. Vi möter den här månen som finns i den underbara kombinationen av rymd och närhet. När det finns tillsammans, då blir kyrkan ett försoningsrum. Och det är det Sofia och jag önskar att kyrkan ska vara. Det är väl ett bra slutord av Arne. Kyrkan som försoningens rum. Jag är säker på att vi många har berättelser där vi har upptäckt att kyrkan kan vara ett försoningens rum. Men det är ju också en utmaning för oss alla att ta med oss. Hur utvecklar vi detta rummet ännu mer? Att det blir ett försoningens rum. Vi vet när det brister, men hur hittar vi tillbaka till hoppet om att vi kan komma vidare med kyrkan som försoningens rum? Det blir en utmaning för oss att ta med oss, Arne. Stort tack till dig. Stort tack till Sofia för boken. Vi tänkte ge möjlighet för den som vill att ställa någon fråga här. Jag föreslår att man kommer fram till den mikrofonen om man har någon fråga. Vi har inte gjort så mycket så i de här stora samlingarna, men nu är ett sånt tillfälle om ni sitter och laddar på någonting. Så frågor till Sofia är ju lite så här, skicka dem till Sofia. Arne kan svara på en del. Jag kanske kan svara på något också. Men för att det känns också lite, det är inte henne vi ska så att säga ställa till svars. Det hoppas jag att det inte känns så. Men hon kan inte svara på här just nu då. Men skicka frågor till henne. Men till Arne, om någon vill så är ni välkomna. Kan tänka några minuter. Agne Furingsten. Sala. Jag tänkte, jag ställde in den där efter mig. Det var ju lite gör så här. Jag tänkte, Arne, du lyfte fram Sofias sätt att tänka på språk. För min del så uppfattar jag att du begränsar språket. För mig är språk inte bara ord, utan språk är också gester. Det är gestaltningar och sånt. Och på något sätt så tycker jag då, med det sätt som du framställer hela, så begränsar du språkets möjligheter att uttrycka både försoning i ens inre väsen, men också gestalta det på något sätt. Och där funderar jag lite grann på vad som gör att du begränsar din uppfattning om språk till enbart ordens språk och inte allt det andra. Alltså det är ju återigen inte så att någon har rätt eller någon har fel. Men vi gör olika tolkningar av vad språk är. För mig är ändå språk är ändå en mer avsiktlig kommunikation. Och att vi kan tala med oro. Och man kan naturligtvis se beröring i språk, musik i språk, bilder i språk, att arkitektur i språk. Men jag tycker att det är mer adekvat att någonstans säga att språk är det verbala språket och att det andra är kommunikation. Men allt vi möter är inte ens kommunikation, utan väldigt mycket av det vi möter är faktiskt värld. Jag pratade med min yngsta systerson i telefon. Han är 4 månader gammal. Nej, är fel. Han är äldre än så. Men det som har hänt för ett par månader sedan, och det var där jag kopplade
politiker. Det var så, han hade ramlat i en trappa. Och han tyckte att trappan var så dum. Och berättade om den dumma trappan. Och det gör man ju inte när man är fyra månader. Men jag tänker fel den här förmiddagen. Jag har ju med. Jag ser inte trappan som ett språk. Men ändå är trappan en väldigt konkret del av världen. Och därför menar jag att Sofias sätt att beskriva språk blir väldigt idealistiskt. Det blir någonstans att göra världen till det intellektuella som är språket. Men för mig är världen så väldigt mycket, mycket mer. Okej, är det någon mer som klämmer på någonting? Det är inte stört enkelt att se. Nej. Då låter vi det vara det. Arne är ju kvar till imorgon. Ja. Ja, så man kan prata tillsammans så. Ja. Hörrni, då tycker jag att vi gör så här, att jag påminner igen om de där hemska bussarna. Skriv upp er på busslistorna. Vad bra att ni påminner mig om tacket. Stort tack, Arne. Och hälsa Sofia så hemskt mycket från oss alla. Jag hoppas du ringer henne idag. Ja. Och berätta lite om det. Ja, så får det vara. Men som sagt, stort tack, Arne.